Det är så jävla perfekt alltså. Jag kunde inte blota det. I could loot it. Marked a location. Jag vet inte, vi landar allra högst upp på den här grejen. Nej, du kan fälla ut fallskärm! Den är fan nere vid backen ren.
So close, yet so far. Oh my god! Uh-oh. Uh-oh. I believe they're dead! Oh, it's time. God damn it. Marked a location. Marked a location. Oh.
That was a headshot? What? Okay, there we go. Ha.